Nej, det där kan du inte ha. Jo, okay, det är klart jag kan. Stackarkoll.se här, det är dag 0 på GameX. Vi står utanför Victoria-tornen tror jag det heter här. Så det är jävligt mycket folk här som har laddat upp inför GameX. Jag tänkte bara, vad ska ni göra på GameX? Spela. Spela. Vilket spel? Skyrim. Diablo 3. Diablo 3 ska jag. Ganska fräsch monte skulle jag påstå. Ja. Ni har inte spelat innan? Nej, vi fick ingen bättre key. Men ni har laddat upp här, vilken i kön är ni ungefär? 11, 12. Vem är nummer ett upp? Ja, det är vi fyra. Ni har liksom suttit här gameat, jag tog en bild tidigare under dagen, ja. Då var det Tears of New York tror jag som spelade, så är det där. LOL. LOL är bättre. Ja, mycket. LOL är så jävla bra. Fan vad intressant. Ja, varför sitter man här? Det här jag sa så här, the dream hack. Dream hack. Vad springer man? Hur många får goodie bags? Alla. 51. Och är det någon som är 51 här då eller? Nej. Vem är sist i kön? Det är 20. 20? 30 platser kvar. Tror du någon kommer komma liksom innan de öppnar? Är det 10 imorgon? Ja. Ja då. Det kommer massor. Vad säger man till 51 då? Men om man tar så här då. Vad finns det? Forza 4 och massa grejer. Forza 4, Forza 4, Forza 4 och så är det flera grejer där också. Okända grejer. Kom till Dreamhacks Telia monter så kör vi på de här. Jävligt fräcka och ni lär ju vara jävligt tidiga så jag tror det finns kvar då. Det känns så. Vilken monter springer du först till? Bra fråga. Kommer du orka springa? Du ser ja, ganska trött ut. Det är väl det som är fråga. Du skulle haft hjul på den där tycker jag så du kunde ha åkt in. Ja, ja. Jag tycker ni är jävligt hard på det alltså. Det är jävligt hard på det. Brukar ni kö? Det ja, grejer. Det är det också. Kör också förra året. Ja, fast vi hade typ inte förberett så mycket. Då var det iskallt också. Ja, men man lär sig liksom. Ni vet jag jävligt imponerad. Jag har lite erfarenhet. Ja, fan. Bambu, har vi något sist att säga? Jag vet inte. Ge bort den. Hej. Du får price, ge bort dem här. Nej, men jag, ni är nummer 20. Jag lägger undan 20 direkt när jag kommer hit imorgon bitti. Så bara komma och tagga ut. Nice. Fan bra. Ja, god natt på er. Eller, vad som helst. Vi ses imorgon bitti. Rock'n'roll.